Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. I början av mars så träffade Glimt Värmland Karlstad-rapparna David Kron och RTF Meyer på ett fik i Karlstad. De har nyligen kommit ut med en ny video, Alla vill. Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är slashad och klar. Tror det är dags att svänga av. Minnet är svagt. Vem är det som dunsar runt i mitt bagage? Vem är det vi bundit upp i ditt garage? Vilka as? Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är slashad och klar. Du träffar oss idag. Inte i någon position till att ställa krav. Bäst du väljer smart. Svårt att tänka klart. Hur började det med musiken för er del? För vår del, vi har hållit på med musik som sen vi var små egentligen. Sen vi var 12-13 år kanske. Började väl mest som en hobby. Det var en jävligt rolig grej att hålla på med. Liksom så för många andra. En grej att samlas kring. Något att göra tillsammans. Ja, alltså det... Det var bara rena slumpen, alltså, att kunna uttrycka sig liksom det här. Och jag tror att lite så här, varför hiphop är det väl lite för många som gett sig in i det, att det är mycket den rebelliska sidan till det liksom. Det var någonting som tilltalade, att kunna uttrycka sig via liksom, och få en kanal att få utlopp för sina känslor och det man kände när man gick igenom den här väldigt förvirrande perioden i sitt liv. När man är ung och inte vet ett fucking skit. Det är jävligt kul också. Alltså, ja. Det är jävligt roligt att göra musik. Ja. Framförallt när man är liten var det ju jävligt kul att se hur andra människor reagerar på att man gjorde musik. Och sen i kombination med det David sa, det rebelliska. Det var ju häftig känsla. Det var ju kicka på liksom. Var det. Rappen och hiphopen har ju, det är ju mycket budskap och mycket, texten är ju, väger ju tungt i den typen av musik. Mm. Hur är det för er? Vad har ni för budskap? Alltså, det vi har väl alltid haft att göra med vad man själv går igenom i sitt liv, delvis skulle jag säga. Alltså, det har utvecklats det där på senare tid, att det är en ventil liksom, det är någonting där. Det jag kan prata om, vad jag går igenom. Och sen så har det, sen där man kommer ifrån har det ju alltid varit det här, alltså när man tävlar lite mot varandra, som har varit att man försöker outshina varandra och överglänsa och prestera. Jag tror att vi båda har ändå, vi hängde på WoW-forumet när vi var små bland annat liksom, och det var ju ett hiphop-forum när vi var yngre. Och då var det ju väldigt mycket så här olika tävlingar i forumet, och man liksom så här battle, 60 sekunders battles när man spelar in 60 sekunders låtar och la upp klipp och tävlade mot varandra. Så den biten har ju alltid funnits där när vi växte upp. Men jag tror att på senare år, för min del, så har det definitivt blivit att det är där jag använder mig av för att bearbeta saker som jag går igenom liksom, i mitt liv. Jag tycker det är extremt svårt att svara på egentligen, vad är budskapet? Mm. För att budskapet som är just nu, idag kanske när jag sätter mig och skriver en låt, det kommer inte vara detsamma om en månad eller kanske ens imorgon. Eller om ett år, definitivt inte om ett år. Så det blir lite krångligt att svara på, men budskapet är egentligen för oss, tror jag, framförallt, och för många... Många hiphopmusiker eller musiker överlag är ju bara äkta till sina känslor liksom. Mm. Vi skriver all musik själva, vi skriver alla texter själva, vi komponerar allt ihop då. Så det är väldigt viktigt att vi tror på det just då när vi gör det. Det följer ju livet, så att säga. Exakt. Mm. Och det vet ju alla, att livet går ju upp och ner liksom, ja. Fram och tillbaka. Så att det är svårt att säga exakt vad det är. Med Benny hela helgen, inte sett eller hört något. Svettas som om jag satt och väntade i en brödrost. Gula löv täcker hela gatan jag är född på. Skämtar med min bror, är det sommar eller höstlov? Uppe sen igår, lukten utav kron. Ligger tung i luften, mixas upp med sutten jag är på. Sån som får min puls att gå. Beep, beep, beep. Bara en gubbe eller två. Kastar mer grönt än en Bulbasaur. Skulden uppe i Bardå. Är du lugnt att plussa på? Är du hund? Att det går, ge mig nummer då. Du vet vad det betyder, va? Ligga låg. Så då skriker de en nyckel på min innergård. Trampar genom leran, bildar djupdjupölar.
barrikerar sina ytterdörrar. Tills den dagen då din skuld blivit inkasserad, äger jag den luft som du illa. Alla vill ha mat. Nu har ni ju släppt en ny, ett nytt samarbete här som heter Alla vill. Berätta. Ja, alltså det, jag och min bror producerade, vi producerade beatet. Jag tror vi producerade det för i somras eller någonting. Satt vi en varm sommardag och svettades i, hemma hos han i hans lilla lägenhet. Och gjorde, kom på någon basgång liksom. Och därifrån, sen så senare efter någon månad så, så plockade vi upp det där beatet och vi båda var i känsla och vi skrev låten i vår studio och... Alltså du sa ju till mig när ni hade gjort det där beatet att du hade det sjukaste. Ja. Han så här ringde eller skrev på Facebook eller något så här, jag har det sjukaste beatet, du måste komma hit och lyssna på det. Och när jag lyssnade på det, det var det sjukaste som vi har gjort på länge för... Mm. Just basen i den, den var riktigt, du har ju hört låten liksom. Mm. Den är väldigt stark, den är, det händer mycket liksom, det var helt häftigt. Och direkt då visste vi egentligen att det här ska vi göra en jävligt, en bra låt på som vi vill satsa på liksom. Redan då egentligen. Banger. En banger. Ah, okay. Något som slår liksom. Ah, efter. Ah. Vi ser ju det här som en billåt liksom. Jag tror den här bilen är extremt bra att ha, eller den här låten är extremt bra när man kör i bilen liksom. Jag tror basen i bilen funkar jävligt bra till. Så som när vi har referenslyssnat i bilar så låter det riktigt fett i alla fall. Det är lite, vad ska man säga, det är lite gangstertema i videon också. Är det viktigt att ha liksom imagen så eller? Alltså, jag tror att det vi ville göra var att bryta lite. Alltså, vi är ju fortfarande inom hiphop liksom. Och det videon representerar för oss, det är ju alltså ett liv som vi båda har gått igenom liksom, och men tagit oss förbi på ett sätt också liksom. Att vi har många vänner som liksom lever i kriminalitet eller har liksom på något sätt varit i svängarna så att säga. Och det här, den är ju väldigt, videon kastar dig mellan många olika scener. Du vet inte riktigt vad som händer utan du bara är på väg någonstans hela tiden. Och det är liksom det här att vara på väg hela tiden och aldrig komma fram. Att inte riktigt få ro. Att det slutar aldrig liksom. Nej, exakt. Det är den där stressen, den här loopen som man befinner sig i. Men också vi, när vi kom med idén till företaget som producerar videon åt oss, Fat & Fresh. Så kom, när de svarade med sin offert eller sin idé på vad det skulle bli, så var det mycket mer gangster än vad resultatet blev egentligen. Vi ville ju tona ner det och göra det egentligen mer verkligt. För grejen är så här att de flesta av de här gangstervideorna du ser i hiphop just nu, när de är kanske 16 år och 18 år och står med maskingevär eller pistoler och guldkedjor och sånt, det är inte äkta, det är inte på riktigt liksom. Vi ville visa i alla fall hur det fungerar här på riktigt. För det handlar inte om att man gör kusliga affärer ute på en parkeringsplats egentligen, utan det handlar om att du möter upp vänner, det är ganska soft miljö liksom. För du skulle ju inte vilja göra affärer som du riskerar några år på kåken med någon du inte litar på, antagligen. Och det är så vi resonerar. Vi vill visa en mer avslappnad miljö, men ändå den här stressen liksom, som att man aldrig kommer fram, man blir aldrig riktigt klar liksom. Och att den just utspelar sig i de värmländska skogarna liksom, i bruksortsmiljö blandat med urban, blandat med innerstan i Karlstad. För att det här är den andra sidan, eller den andra verkligheten som inte har visats riktigt inom svensk hiphop överhuvudtaget eller uppmärksammas på det sättet, utan det har alltid varit förorten. Och jag menar, de pratar ju om en verklighet som inte vi riktigt kan relatera till. Vi kan relatera till många av känslorna, alltså det är samma essens i det, men det är inte samma miljö. Här ute så är det på ett annat sätt, men det är egentligen exakt, alltså det är exakt likadant, det är bara det att det är en annan monopol, det är en annan, andra miljöer som det utspelar sig i helt enkelt. Alltså det är inte... Och vi tror ju mycket på att det finns ohörda röster ute i Sverige. Så för att egentligen så bruksortssamhällen är ju den större delen av hur Sverige ser ut liksom. Vi har Stockholm, Göteborg, Malmö, det är tre städer, men alla andra städer då. Vi tror att det finns röster där ute som inte känner sig hörda, som får sålla sig till den svenska hiphopen som finns nu, som egentligen inte kanske känns 100% rätt.
Så vi vill egentligen, vi vill ju ta hand om dem, vi vill ta om dem, ta dem under våra vingar liksom. Mm. Och få folk att någonting som de kan relatera liksom lite starkare till, för det är lite det jag saknat inom svensk hiphop också. Som, det vi själva har saknat liksom, att det är lite för enkelt spåret. Det, det ska vara på ett visst sätt liksom. Vi vill mer introducera att det är okej att vara leriga, skitiga sneaks och en jaktbössa bakom på axeln och liksom visa den här vision helt enkelt. Visa lite mer den typen av miljö. Men det videon representerar lite mer för oss, det är egentligen inte det här, det är inte egentligen kriminaliteten eller att göra affärer, utan det är egentligen mer det här att vara som sagt fast lite i den här loopen, den här eviga loopen som inte tar slut. Vi glorifierar inte direkt det här livet alls. Det gör vi, om man lyssnar på våra andra texter eller andra låtar, så är det alltid att skildra verkligheten som kommer först, och det handlar inte om att liksom romantisera det. Vi är ganska trötta på att det är romantiserat, för vi har legat på plus och gått över till minus och liksom fått tag i konsekvenserna av allt det här på riktigt. Så att det är inte roligt längre. När du har 10 vänner som har dött i överdoser och liksom polare sitter inne överallt. Det är inte roligt liksom. Det är inte någonting jag... Du ställde ju ändå 2 nyckelfrågor innan vi körde igång här. När började ni med musiken och hur gamla är vi? Mm. För samtidigt som vi började med musik så började ju allt det andra också egentligen. Mm. Alltså däromkring 12-13 års ålder, det var ju då allting startade. Vi har väl egentligen på riktigt tagit tag i det nu i vår ålder som är 27-28 år liksom. Mm. Och det är klart 10-12 år av missbruk och den här stressen, det sätter sina spår liksom. Mm. Men framförallt så en insikt av att där vill vi inte vara längre, för att vi vet och känner och förstår att det finns, att livet kan ge någonting mycket, mycket mer nu då. Mm. Men samtidigt så tror vi på att det är många som sitter fast i den loopen fortfarande, men nu är det så glorifierat med droger, hiphop, vapen, att det ska vara så häftigt liksom. Vi vill visa med baksidan av det. När du vaknar upp efter en chakris på 5 dagar, hur mår du då liksom? Mm. Det är då du vill lyssna på vår musik. Hur kom vändningen för er då? Vändningen, vi hade egentligen snackat om det ganska länge alltså. Som sagt, vi har varit väldigt nära vänner länge, men sen så separerades vi kanske vid 17-18 års ålder och gick lite olika vägar, men ändå samma olika vägar med samma spår liksom. Mm. Och connecta igen kanske för 3 år sedan. Mm. Där blev det igen liksom lite romantiserat och hypat för att vi träffade varandra liksom och började göra musik. Men sen så, vi är extremt lika i våra åsikter. Vi har samma vänner som har gått bort och man saknar samma saker i livet liksom. Mm. Vi har varit på samma plats och sen litar vi på varandra så fruktansvärt mycket, så vi har vågat att öppna upp om de här tankarna. Typ att fan vad trött jag är på det här liksom. Istället för att gå in i den här romantiserade loopen liksom, ja. Som många är, tror jag. För det är klart att om man är ett macho grabbgäng så är det svårt att säga fan vad trött jag är på att gå ut och dricka idag. Eller fan jag vill inte röka den där jointen nu liksom. Men vi har inte haft det problemet mellan varandra. Och det gör ju såklart att det blir enklare att på något sätt svetsa ihop en vänskap som gör att vi kan ta oss ur det liksom. Så det handlar egentligen om att vi bestämde oss. Mm. Och nu får det vara nog liksom. Ja. Efter en lång period av velande. För det som är ju att droger är ju nice. Det är gött att ta dem. Man mår ju bra när man tar dem liksom. Men det gör ju ont sen när de går ur liksom. Ja, definitivt. Och vi har gått samma stigar men olika vägar och vi separerades ett tag. Och jag började ju prata om det här lite med att uttrycka mig angående alltså just missbruk och psykisk ohälsa. Började jag spelade in en platta på ett behandlingshem och var iväg på det som var den största kanalen då för svensk hiphop, som var hos Ametist, en kärleksattack på svensk hiphop. Och det var någonstans där jag fick mitt så här första stora genombrott. Och då spelade jag in den plattan Tills ljuset tar oss på ett behandlingshem. Och det var någonstans där det började lite för mig, den stora vändningen. Sen så har man ju... Det är ingen rak linje liksom, det här med att ta sig ur missbruk. Det är alltid...
man trillar dit och du försöker igen och du försöker igen. Men det är just det där att aldrig liksom sluta försöka. Men det känns som att kombinationen av att vi båda hittade varandra, befann oss på samma plats i livet, har samma inställningar, gör musik ihop, som, och verkligen ser likadant på hur vi vill uttrycka oss och vad det vi vill göra, gav oss en helt ny energi liksom, som vi har delat med varandra och kunna liksom lägga in den i musiken tillsammans. Det väckte till liv liksom det här vi hade lite när vi började göra musik igen, att glädjen kom tillbaka till det. Och jag tror att det är en viktig ingrediens för oss att hålla oss på rätt spår också, att musiken är den viktigaste liksom delen i det. Så det är viktigt att vi, när vi sitter här med dig och pratar om det, att vi inte befläckar det, eller befläckar ner och säger romantiserar det eller någonting, utan det är, det är så här vi ställer oss till det. Du tror att du har koll när du har ingen aning. Du tror att du är boss, tror du kommit upp en bra bit. Du tror att du gör konst och att du har hittat facit. Tror att du kör om men du kommer vara kvar sist. Jag har alltid stått vid mitt ord och du har alltid pratat bredvid mun. Jag har alltid kopplat ihop och fått det jag gjort. Och du har alltid varit lite dum. Ingen kommer klandra dig för att du vill ha samma sak, samma fame, samma mat, samma game, samma plan. Det passar inte mig att vara så falsk. Du fattar inte grejen, Meyer, han kan vara så kall. Och du har fastnat riktigt länge så du fattar inte längre. Ingen chans, inga att vi made it. Det är ganska praktiskt faktiskt. Yeah, det är ganska kaxigt faktiskt. Alla vill ha mat. Har ni fler projekt på gång eller? Ja, fan. Ni har... ja, jag vet inte hur många singlar vi har på G, men jag har just nu 2 EP som kommer släppas förhoppningsvis nu. En kommer snart, inom en månad typ. Och sen ska det komma den andra under våren och vårkanten också. Sen så jobbar vi med några gemensamma singlar. Vi har en singel med en superproducent från Stockholm faktiskt, som jag kommer inte nämna hans namn, men alla vet om det är just nu i alla fall. Så att vi har mycket på gång. Vi har ju startat ett långsiktigt samarbete med Fat & Fresh för att skapa flera videos. Och vi har ganska nyligen egentligen satt igång vårt egna musiklabel som heter Dreamwood. Amen. Ja. Så jag vet inte om du vill säga mer specifikt vad du har. Ja, jag har börjat fokusera mer och mer på att utveckla producentsidan liksom, att börja producera beats väldigt mycket. Jag har producerat väldigt mycket av Meyers nya låtar som kommer, och jag har producerat nästan en hel EP till honom. Sen har jag som du nämnde liksom också, att jag vet inte hur många singlar som är på gång liksom, men och sen så jobbar jag på ett större släpp i år också, men i snitt så kommer det ju komma en ny låt från mig en gång i månaden det här året liksom, minst. Så att vi har säkrat upp väldigt mycket inför det här. Men det går bra för er, ni lever på detta eller? Jag lever på det idag, förhoppningsvis så kan vi båda leva på det snart också. Alltså jag satt egentligen igång med musiken for real för ett år sedan. Jag drar in lite pengar nu, men det är inte så jag kan hålla en hyra liksom, riktigt. Men jag kämpar för det liksom, och i år ska vi också ut och försöka spela lite mer. Det blir ju andra pengar också. Men snart så. Hur är det här i Värmland då? Är det stor scen, liksom rap, hiphop så? Eller? Nej, det skulle jag inte vilja påstå. Är ni två och några till eller? Ja, det är vi två och några till liksom. Men jag tror att publiken är ganska stor alltså. Ja, egentligen. Det är bara, folk måste bara hitta, eller ha någonting att stå bakom liksom. Vi behöver form och flytta fokus. Ja. Så att ta bort ögonen från Stockholm, det är skit. Kolla hit istället, det är mycket, mycket bättre. Jag såg ju, jag noterade blinkningen till Värmland i senaste videon där med den här ringen. Som, var det du som hade den på den? Ja, det stämmer. Det är viktigt för er att ha den här lokalen. Men det är ju så med hiphop också, att det är så här, du ska representera där du kommer ifrån. Det ingår lite i... Sen är vi jävligt trötta på att få höra, fan vad grymma ni är, men kom till Stockholm så gör vi något av er. För vi vill inte heller, vi vill ju göra vår musik det vi tror på, och vi vill inte behöva flytta 30 mil bort bara för att lyckas med någonting som vi lika gärna kan lyckas med här. Pengar finns överallt liksom, lyssnare finns överallt. Och vi vill heller inte åka till en annan stad för att liksom mallas in i något annat format som vi inte tror på, utan vi vill ju styra det här själva
efter våra idéer liksom. Ja, det är viktigt liksom det här med hela, alltså vad man efterlämnar. Alltså jag tänker på, jag vill ju mer, om man tänker utöver musiken, så jag vill ju starta någonting här för andra liksom, någonting som andra kan inspireras av som kommer härifrån, som motiverar personer att ge sig in i hiphop och våga göra sin egen grej och förstå att det är okej liksom att vara härifrån och rappa det här, utan du behöver inte finna dig i att det ska vara, eller försöka efterlikna ett annat format hela tiden liksom, den strävan, att man kan släppa den pressen och fokusera på att göra det här. Bruksort, landsbygd. Bra, ja. Tack så ni har, grabbar. Tack. Inte i någon position till att ställa krav. Bäst du väldigt smart, svårt att tänka klart. Vi har inga spärrar kvar. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är stashad och klar. Tror det är dags att svänga av. Vem är det som dansar runt i mitt bagage? Vem är det vi bundit upp i ditt garage? Vilka as? Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är stashad och klar. Du träffar oss idag. Inte i någon position till att ställa krav. Bäst du väldigt smart, svårt att tänka klart. Vi har inga spärrar kvar. Har varit med Benny hela helgen, inte sett eller hört något. Svettas som om jag satt och väntade i en brödrost. Skula love, tycker hela gatan jag är född på. Skämtar med min bror, är det sommar eller höstlov? Uppe sen igår, lukten utav kron. Ligger tung i luften, mixas upp med sutten jag är på. Sån som får min puls att gå. Beep, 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 bara en gubbe eller två. Kastar mer grönt än en Bulbasaur. Skulden uppe i vadå? Är du lugnt att plussa på? Är du hundra att det går? Ge mig nummer då. Du vet vad det betyder, va? Ligga lågt. Så då skriker de en nyckel på min innergård. Trampa genom leran, bilda YouTube-ballar. Ja, jag ser dem barrikera sina ytterdörrar. Tills den dagen då din skuld blivit inkasserad. Äger jag den luft som du gillar. Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är stashad och klar. Tror det är dags att svänga av. Minnet är svagt. Vem är det som dunsar runt i mitt bagage? Vem är det vi bundit upp i ditt garage? Vilka as? Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är stashad och klar. Du träffar oss idag. Inte i någon position till att ställa krav. Bäst du väldigt smart, svårt att tänka klart. Vi har inga spärrar kvar. Du tror att du har koll när du har ingen aning. Du tror att du är boss, tror du kommit upp en bra bit. Du tror att du gör konst och att du har hittat facit. Tror att du kör om men du kommer vara kvar sist. Jag har alltid stått vid mitt ord och du har alltid pratat bredvid mun. Jag har alltid kopplat ihop och fått det jag gjort. Och du har alltid varit lite dum. Ingen kommer klandra dig för att du vill ha samma sak. Samma fame, samma mat, samma game, samma plan. Det passar inte mig att vara så falsk. Du fattar inte grejen, Meyer, han kan vara så kall. Och du har fastnat riktigt länge så du fattar inte längre. Ingen chans, inga att vi made it. Det är ganska praktiskt faktiskt. Yeah, det är ganska kaxigt faktiskt. Alla vill ha mat. Allting är betalt, den är stashad och klar. Tror det är dags att svänga av. Minnet är svagt. Vem är det som dunsar runt i mitt bagage?
cash, jag är glad du träffade oss idag. Inte i någon position till att ställa krav. Bäst du väldigt smart, svårt att tänka klart. Vi har inga spärrar kvar.